Tjena allihopa! Varmt välkomna tillbaka till en ny video här i garaget. I dagens video så ska vi faktiskt ta och plocka loss oljefällan på 740. Jag misstänker att den är tät och ni som har sett mina tidigare videos har ju då sett att det har bakom kamremskåpan här. Jag vet inte om jag kan filma ner här. Här är ganska kladdigt och fullt med olja. Och det var lika så här bak vid den packboxen. Och jag misstänker att det blir ett tryck i motorn och då har den pressat ut olja i packboxarna. Så det vi ska göra idag är att vi lossar på oljefällan helt enkelt. Och till min hjälp idag så har vi Volvo Vida i analog version för 740 och 760. Men jag har faktiskt letat fram avsnittet med B230. Och här står ju vad allting har för partnummer. Om det är så att man behöver nya grejer hos Volvo till exempel, då har man allting här. Och här är allting som är till. Till exempel där är en skruv, då ska det sitta en skruv där. En, två skruvar. Och då ser man liksom var de ska sitta. Det är inte fullt så modernt, men det fungerar och jag gillar faktiskt sånt här. Och vi har som sagt inget att vänta på. Vi kör igång videon. Den här oljefällan är inte helt lätt att komma åt. Den sitter ju här under. Och för att komma åt den så gör vi så här att vi plockar loss hela den här luftslangen. Så får vi förmodligen lite bättre vinkel på kameran och vi kan lättare plocka ut den. Så vi börjar med det i alla fall. Så vi ska hämta en slangmejsel så får vi loss slangklämmorna här. Nej. Den vill inte. Nej. Ja, då får vi åka till skroten och plocka en ny, för den gick ju av där. Så. Där ser ni klart och tydligt att den sitter med två stycken skruv. Jag misstänker att det är 13 kanske. Ja, vi får chansa helt enkelt. Nej, 12. Minskar vi en storlek, där passar den bättre. Kommer ju som ingenting. Ja då. Perfekt, då var skruvarna lös. Den sitter i alla fall med en slang i ovankant. Den här är bara att dra rätt upp nu, men det är ett insug i vägen också. Thank you.
Sådär, ja. Ja, nu har jag pallat upp vårt fantastiska underverk här på arbetsbänken. Men om vi tittar ner här, då ser man i röret här. Här är en hel del koks, eller ja, vad man nu ska kalla det. Egentligen sådana här gamla grejer, det ska man ju bara byta ut och köpa nytt. Men jag vill ändå visa er hur man faktiskt kan göra rent en oljefälla. Och här har vi detta som vi pratade om innan. Ja, här har vi i alla fall orsaken till att den pressar ut olja i packboxarna. Den här är tät, garanterat. Och vi ska ta en balja med lite A25, alternativt diesel. Vi får se om det behövs. Det här är givetvis någonting som vi ska ha handska till. Men ja, vi får låtsas att jag har det då. Så ska vi ta och pluggar med lite papper. Så. Och innan vi kör lite A25 så tänkte jag faktiskt att jag ska hälla i helt vanlig avfettning. Så. Man hör hur det rasslar i den. Medan jag leker maracas här en liten stund så klipper vi tills när det är dags att tömma den här. Ja, ni ser ju redan här. Ja, då ska vi se. Vi drar ur pappret till botten. Och en hel del stenar och sånt kom ut. Vad ni ser själva. Tar vi den här sidan också. Man hör bara hur det rasslar i den. Detta är inte koncentrat, utan det här är en väldigt stark blandning. Jag har kanske A25 hit upp till kanten och så vatten hit upp. Så nu fyller vi den här nästan hela vägen upp. Det ser ut som kaffe. Jag ska faktiskt testa att köra lite starkare grejer. Jag har därför lite diesel. Diesel löser sot rätt så bra faktiskt. Så. Och så pluggar vi här med. Ja, vi testar. Prövar vi med lite avfettning istället. Jag tror att det kommer faktiskt fungera bättre än diesel. Ska vi se här.
par deciliter. Skål. Det bara flyger stenar runt. Så bra. Jag tänkte att vi gör samma sak som vi gjorde med dieseln. Att vi pluggar igen bottenhålet här nu. Och så fyller vi upp han. Och så får han stå en liten stund sen. Nej, vänta nu. Det är hålet. Där. Och så. Så, typ. Han får stå så här en liten stund nu. Så klipper vi in igen sen. Så ska jag gå och tvätta av mig. Ja, någon timme senare så har vi faktiskt fått den ren. Invändigt och även utvändigt. Jag har torkat av den. Så den är helt otät nu. Eller vad man ska säga. Så vi kan faktiskt bara montera tillbaka denna nu. En skruv. En där. Där tog han gäng i alla fall. Och den där kanske. Det här filtret, eller den här silen som sitter här i övre slangen här nere, den ser faktiskt rätt okej ut, så vi sätter bara dit den igen. Och den ska sitta ner där på oljefällan. Men jag kommer inte åt att filma det. Men ni förstår vad jag menar. Ja, då står jag här nu, skiten och kladdig, efter att gjort rent oljefällan. Och det blir riktigt bra faktiskt. Den är ren, vi fick det på plats och vi hade ju vårat analoga Volvo Vida till hjälp. Insugslangen då, eller det röret eller vad man ska kalla det, monterar vi inte eftersom vi knäckte ju den lilla biten här. Jag fick faktiskt ut den i slangen. Den ligger här nu och skäms. Den ska ju sitta där. Men ja, det är 20 spänn på skroten. Så jag hänger inte lätt över det. Men det här var allt för dagens avsnitt. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha det riktigt bra, så syns vi i nästa avsnitt. Och glöm inte att trycka på prenumerera här nere, så missar ni inte nästa avsnitt med 740. Ha det bäst!